Det är dags för fjärde luckan i ölkalendern och idag så har jag tagit mig till Peace and Honey i Malmö. Och det ni hör bakom det är kockarna som håller på att preppa kvällens mat. Och här bredvid mig så har vi Åsa som äger stället här. Och välkommen till ölkalendern. Tackar. Och kul att du ville vara med. Mm. Ja, du har ju dykt upp i Björn Guidens grejer innan, bland annat under Malmö Beer Week, och ja, jag har gjort ett eget inlägg också om Peace and Honey. Jag tycker de har väldigt trevlig mat här. Och ja, vad är Peace and Honeys profil för de som inte känner till? Profil? Det ska vara ett ställe där alla känner sig välkomna, framförallt. Men sen så jobbar vi ju också väldigt mycket med öl. Öl av olika karaktär, mycket lokalproducerat. I början koncentrerade vi väldigt mycket på låg alkoholhaltig öl, för då hade vi luncher. Vi skulle sälja bra luncher och bra öl. Nu har vi slutat med luncher. Däremot så har vi ju kvar ganska mycket låg alkoholhaltig öl, mycket lokalproducerat och sen så självklart de klassiska belgarna. Mm. Men vi är väl uppe i 150 stycken, 180 någonstans där. Ja, och en väldigt trevlig källare här också, där det lagras lite gottigheter. Se vad Åsa har plockat fram till mig idag. Det blir två stycken öl, dock av samma typ av öl, men två olika årgångar. Ja, precis. Och det vi ska dricka, det är en Black Chocolate Stout ifrån Brooklyn Brewery. Och vi ska dricka årets och vi ska dricka 2014. Ja. Precis. Se om det är någon skillnad mellan de båda. Och ja, jag har testat den innan. Det var några år sedan nu. Och vill minnas att den var väldigt trevlig då när jag prövade den. Men vad kan vi berätta om ölen och bryggeriet? Brooklyn är ju rätt kända i Sverige, de har ju precis funnits här länge. Ja, däremot så är det ju, Brooklyn är ju kända i Brooklyn och i Sverige. Resten av världen är väl inte Brooklyn så stora, men de har ju tätt samarbete med en av de större bryggerierna här i Sverige, så att de har fått en stor spridning. Men det finns ju, den är ju väldigt lokal i själva Brooklyn. Jag vet en man var på en krog i Brooklyn och pratade med bartendern och åh vad roligt, Brooklyn, det är väldigt populärt i Sverige, berättade den här svenska mannen som står i baren. Och bartendern blev upprörd och säger nej, det säljs inte någon annanstans. För att det är väldigt, väldigt lokalt just där på plats. Och så har vi haft turen att det har spritt sig så stort i Sverige. Ja, det var ju det amerikanska bryggeri som tog fart först här ordentligt. Ja. Brooklyn Lager finns ju fortfarande på var och varannan kran runt om i landet. Men Black Chocolate Stout dyker inte upp så ofta, inte varje år. Den släpps ju till vintern då. Vad jag vet så har den väl kommit varje år. Jag har inte hunnit på det. Ja, nej, inte heller. Jag kan ha missat det bara. Ja. Men den kom ju på systemet då och då. En gång om året. Det är inte bara att det är varje år, men ofta. Ja. Ja, vi hugger väl in på ölen helt enkelt och ser hur året ser och hur den har stått sig. Ja, precis. Sådär, då har vi fått lite chocolate stout i glasen här, årets version. Lite spritig i doften. Ja.
lite spritig, mycket russin, inte så mycket choklad. Nej, faktiskt. Nej. Men trevlig bäska. Bra torrhet ändå, även om det är russin och så. Mm. Inte så där kvalmigt söt som en del kan bli. Så det är bra, välbalanserat mellan sötma och humle och sådär. Så det är trevligt. Jag tycker den är lite torr. Aningen sträv. Liksom. Lite sträv sådär. Mm. Ja. Nu är det bästa jag vet när det gäller just att inte få den här söta. Men, men det blir ju att det kanske inte upplevs som så där jättebalanserat när det är så sträv. Nej. Ja. Det ser starkt ut. Den är ändå på 10%. 10% så, ja, precis. Så det förklarar lite spritigheten. Precis, det är inte alltid man lyckas och maskera. Nej, precis. Det har du inte riktigt gjort på den här. Ja. Så, ja. Men det är ju inte äckligt, kan vi säga. Nej, det är det definitivt inte. Så. Men jag kan tänka mig det här med någon lite fetare mat eller en ost eller en chokladbit sådär. Så blir det ju riktigt trevligt så. Mm. Absolut. Mm. Ja, men vi hugger in på 2014s variant också, så hur den har lagrat sig. Yes. Det är så lite annorlunda i glaset. Okej, 2014s version av Black Chocolate Stout från Brooklyn. Den är lite mörkare i skummet. Beter sig lite annorlunda i glaset. Skummet har en helt annan färg. Doften är också helt annorlunda. Här var mer choklad i doften. Mer choklad. Mycket mer choklad. Ja. Oj ja. Inte alls så spritig i smaken. Tappat en hel del av bubblorna självklart, men ganska rund tycker jag att den är. Väldigt rund. Om man jämför med förra som man hade den där strävheten som jag sa, så är den här väldigt len. Men det här tydliga russin sätter man och den tydliga ser. Så här har det liksom blivit mer homogent och mer... Mm. Så... Man kan definitivt påstå att det har blivit bättre med tiden. Absolut, det tycker jag också. Men mycket, mycket mer choklad. Ja, man börjar nästan fundera på om receptet har ändrats lite från åren. Ja. Om det är lagringen som har gått till den så rejält. Jag tror nog också att även om receptet är detsamma så kan man ju aldrig heller garantera exakt kvaliteten på den choklad du har eller det vattnet just då, eller det är ju 1000 faktorer som kan påverka resultatet även om receptet är detsamma. Mm. Men här känns det som chokladen är mycket, mycket tydligare. Mm. Och då kan man ju fråga sig om de har en annan typ av choklad eller mer eller mindre. Mm. Har du många kvar av den här 2014? Jag har, tack och lov, ganska många. Inte jättemånga. Nej. Men jag har i alla fall ett 20-tal kvar. Tänk ifall någon tittar och vill pipa förbi och blir sugen att prova en. Jag har 2014 och jag har 2015. Och sen, eller man räknar då 14, 15, 15, 16 och sen 16, 17. Då. Så att jag har tre årgångar. Mm. Men det här är då den jag har som är äldst från 2014. Ja, men det är när 2014 var en väldigt trevlig. Väldigt trevlig. Kaffe med chokladstout som passar helt mörka årstiden. Precis. Passar julkalendern helt enkelt. Mm. Men den andra ska jag nog peta undan i kuvertkällan här ett tag och låta den stå undan så plockad. Låter vi den stå några år och så tar vi den på en ölkalender i framtiden och ser om den har utvecklats på samma sätt som den från 2014. Ja, och Peace and Honey, hur länge har ni haft den? Det är typ 3 år, va? Det blir 3 år
nu i veckan, ja, tror jag, ja, faktiskt. Det var slutet på november, ja. Ja, grattis till jubileet. Ja, tackar, tackar. Och vad har ni för planer framöver? Jag vet att ni gör väldigt mycket inspirerat av historien här. Ja. Kopplat, brukar ha lite event och under Malmö Beer Week så gör vi om lite på krogen med historisk mat och lite mer traditionell öl och sådär. Mm. Det är ett stort intresse som min man och jag har, så att det brukar vi göra. Det är himla roligt. Mm. Det gör vi mycket för vår egen skull, men självklart också gästerna, att de ska få uppleva någonting annorlunda. Så det är kul. Det är riktigt roligt. Och du har även plockat fram här en tredje flaska på bordet. Ja. Som kan koppla lite till historien, det även om det är en modern öl från bräckeriet här i Skåne. Ja, det är en collab då mellan bräckeriet och Bee Nectar Meadery i USA. Jag vill slå ett slag för mölskan, braggot på engelska, och mjöd i allmänhet också. Jag tycker en fin torr mjöd är fantastiskt trevligt att dricka till mat. Och en bra braggot är också, tycker jag, är riktigt, riktigt trevligt. Mm. Och det är en liten flört med historien och sådär. Och med viss mat så passar det perfekt. Och just julmat, för det är ju de kryddorna man använder i julmaten idag, är ju de kryddorna man använde förr. Mycket ingefära och nejlika och kanel och kanel och kanel och kanel. Mm. Saffran också och sådär. Det var ju det man hade. Ja. Ja, det är en dryckesstil som jag försöker lära mig att dricka mer och mer. Jag har fortfarande lite svårt för den. Det blir ibland lite för sött för mig. Men, ja, då är det ju ett mjöd som inte är utjäst. Det kan jag förstå. Det finns en hel del som kan vara. Jag kan hålla med dig. Jag gillar inte heller när det är för sött. Men är det en bra torr så, och binektar är jätteduktig på det. Ja. Det måste vi att jag har druckit någon väldigt trevlig braggot som ni hade här, tror jag. Ja, Rhubarb Ale. Precis, från Magic Rock. Den, bygger ni på den så tar den. Ja. Ja, och du själv då? Vad plockar du fram på julbordet? På julbordet så försöker jag hålla det så naturligt som möjligt. Alltså så neutralt som möjligt just till maten. För att på julbordet brukar det också stå snapsar, som är en stor del av julbordet för mig. Så att det blir en öl med ganska låg alkoholhalt, för vi försöker hålla mig runt 2,8 till 3,5. Och sen så inte för hög bäska, utan en ganska neutral öl, eller en säsong eller en farmhouse eller någonting sånt skulle vara trevligt. Eller så tycker jag också om en veteöl, som också funkar till allt på julbordet, allt ifrån fisken till köttet och skinkan och sådär. Nu käkar jag inte jättemycket julmat längre, men när man väl gör det så en bra, hyfsat neutral, låg alkoholhaltig öl, så att man kan komplettera med en kryddig snaps av någonting. Ja, absolut, så är det. Yes. Nej, men jag är glad att jag fick komma hit och att du ville vara med i ölkalendern. Kul! Och så stänger vi lucka nummer 4 och så säger vi skål och skål. God jul! God jul!